honom, utan mer trötta ben i Djurgården som inte riktigt orkar ta sig dit. En minut, knappt 50 sekunder. Det är lite panikläge i Göteborg som behöver trycka på här nu. Hussein springer mot Amartey, och vad händer? Amartey har nästan lite tur med studsen som det ser ut, eller skicklighet. Och Hussein bortspelad. Amartey rusar som en furie framåt i en enorm löpning. Titta, här kommer... Straff för Djurgården, och de båda gananerna kramar om varandra. Var det rätt eller fel av Johannesson? Vi kikar. Är den innanför linjen? Ja, den är utanför, jag är beredd att säga. Så att, Det är inget snack om att han görs ner, men vi såg det ut som att den är utanför linjen. Ja, visst är det så. Den där ska vara på... Ja, det där är material för...